Så, hej och välkomna till denna vårdceremoni för GEG Swedens Appathon HT 2020. Nu är det så här att vi hade det här mötet klockan 12 idag, men det var lite svårt med att få inspelningar och saker och ting att funka i med Meets-funktionerna. Så vi lär så länge vi lever, och nu har vi fått igång en inspelning, så det här blir mer en presentation av de olika bidragen och berättar vem som var vinnare för denna omgång. Om vi först tittar på bidrag nummer ett, så har vi då Helene Eriksson som faktiskt visade den här under ett tillfälle som hette Google Forward, som var en sån här utbildningssatsning när man tittade på möjligheterna med Googles verktyg. Och då fick vi det här presenterat på svenska för första gången faktiskt. Och då delade hon det här exemplet att man kan vid fjärrundervisning speciellt låta en presentation innehålla informationen för lektionen, så man vet vad det är som kommer hända. Och nu byter jag till en flik där jag startar den här presentationen, och då ser ni den i full skärm. Och precis som hon har gjort här, så handlar det alltså om att man kanske har Google Meet, man kanske till och med har olika rum som man sätter upp för olika grupper. Och det här veta var ska jag vara, när ska jag vara, så att man kan ha kvar den här hela tiden. Och här ser vi att det är rast och det är lunch, och så har hon även fått in såna här aktiviteter som är att man ska röra på sig efter att man har jobbat 30 minuter och liknande. Och det är ju det som är hela vitsen nu när vi håller på och jobbar i situationer där flera av eleverna antingen delvis av klassen sitter hemma, eller för de högre åldrarna många eller helt sitter hemma. Jag hoppar tillbaka hit, och så tar vi och går här. Så var det andra bidraget, var från Rakel Cedersjö. Ni kan också observera nu att här uppe så ser ni att jag har ju valt det här som är presentationsläge, och då finns ju den här funktionen att man kan lägga till att man kan ta frågor ifrån deltagarna. När den här presentationen stängs, då stängs ju även den funktionen, men jag kan ta och skicka en liten test här. Och det som är speciellt är att när man får in en sån, så måste den som modererar mötet säga presentera. Och då helt plötsligt så ser vi test. I den här så kan man sedan även låta de som deltar ge tumme upp eller tumme ner, så man kan rösta ner och upp olika förslag. Så det var lite kring själva presentationsfunktionen. Rakels, så ska vi se att den har programmering en i skolan. Ja, så här underbart kan det vara när man har årskurs 1 och ska programmera Lumot och Bibot. Men hur gör man när man har äldre elever och det blir mer avancerat? Och många pedagoger känner att de inte riktigt saknar utbildning och har den kunskapen. Då finns det ett program för Google som heter CS First, Computer Science. Och det är en gratis sida som alla kan använda om man har ett Google for Education-konto. Här loggar jag in, och då använder jag mitt logga in som lärare. Och här använder jag mitt konto för Google for Education. Och här kan jag jobba med eleverna ungefär som i Google Classroom. Det fungerar på ungefär samma sätt. Jag skapar mina klasser och jag tilldelar uppgifter. Här har jag CS First, här kan jag se mina klasser. Jag kan gå med i en klass. Jag kan skapa klasser. Här har jag mina klasser. Och här uppe så står det då läroplan, och det innebär alltså att där finns uppgifterna som jag kan tilldela. Helt färdiga. Jag behöver inte skapa någonting själv. Här finns hands-on, ungefär timmeslånga uppgifter som man kan ge till eleverna. Kan se hur den fungerar. Eller också så jag vet att jag ska ha den, så lägger jag till den till klassen direkt. Och så kan jag välja ut den som passar och fungerar för just mina elever. Här har jag mina klasser igen, och så går vi och ser hur det ser ut. Här har jag klass 6A. De har fått ett antal uppgifter. Koda din, programmera din hjälte. Så ser vi uppgiften här. Och start. Du behöver inte kunna någonting själv. Eleverna går och följer instruktionerna.
klicka på start. Och då kommer eleverna direkt till en introduktionsfilm. Tyvärr är fortfarande de flesta filmerna här på engelska. Det här är introduktion på 4 minuter. Då står det här att eleven ska direkt gå till sitt startprojekt. Och då kommer de till sin Scratch-sida och kan börja skapa och programmera direkt. Den laddar projektet. Eleverna behöver inte använda sin egen inloggning, sin egen mail, utan de får ett fejkat konto som finns i CS First. Så de kan logga in med här, lösenord och kodat användarnamn. Här har de delat sin projekt och så har de olika flikar uppe så kan de gå tillbaka. Har de sett introduktionen så börjar de här. Första uppgiften, flytta din hjälte. Och öppnar de den. Och så tittar de på den korta filmen hur man gör när man ska flytta sin hjälte. Det tar 3 minuter drygt och sen går de till sitt startprojekt. Och så härmar de och gör precis. Drar ut de block. Kommer de inte ihåg så går de tillbaka till sidan. Och tittar på filmen en gång till. Och ser och gör och härmar precis som de gör på filmen. För att se och härma och lära sig mer. Kan jobba i sin egen takt. När de är färdiga med första projektet tar de nästa. Att flyga över byggnader. Titta på filmen. Gå till sitt projekt. Härma. Och du som lärare ser hela tiden. Har en överblick över hur eleverna arbetar och var de är någonstans. Och deras progression. Så du kan alltså jobba helt utan att egentligen kunna någonting med programmering själv. Eleverna kan hjälpa varandra och sen går de till nästa uppgift och jobbar i sin egen takt. Fungerar allt utmärkt nu med många elever som jobbar hemifrån av olika anledningar. Eller lärare som jobbar hemifrån. Kan lägga uppgiften i Google Classroom och eleverna kan jobba på egen hand. Superbra, enkelt. Testa gärna. Jag tycker det har fungerat utmärkt med äldre elever och årskurs 6. Kanske även yngre. Så, kör hårt med programmering i grundskolan. Så, då tackar vi Rachel för det, Rachel för det bidraget. Och ska se om jag kan komma ur. Där har vi den. Så. Programmering i skolan. Nej, då provar vi igen. Där. Och ett steg tillbaka. Så. Det som jag också vill säga med den här sliden, det är det här att nu valde jag ju att bädda in filmen som en liten ruta här nere för att jag ville ha en bild ur filmen som jag valde. Det här har även i det som heter GEG eller Google Educator Group Global tagits upp som ett bra arbetssätt att man kan lägga in en film i en presentation och sen kan man skriva reflektionsfrågor om det kanske är vad handlar det här om eller vad väcker för tankar. Och sen så tar man när man delar den här i Google Classroom så istället för att view i slutet så skriver man copy. Och det betyder att när eleven klickar på den, då får den en egen kopia av presentationen. Självklart så går ju även det att sprida som en enskild kopia till varje elev. Men det var ett litet fiffigt sätt tyckte jag. Och då blir det en arbetsbok som man sen då kan gå igenom med eleven eller att de får skicka in. Nog om det. Bidrag nummer 3 har vi kommit till och då var det Jimmy Svensson och jag ska säga det precis som många av de andra så hade de flera resurser men valde någon som de skickade in för just den här Appathon-utmaningen. Det här är då en video om mina kartor så jag tar igen och försöker skulle spelar upp den ifrån här så att det är rätt delningsinställningar. Yes. Då har vi gjort ett ganska enkelt formulär här. Var bor du? Man skriver sitt namn och man skriver sin lilla adress. Här ber jag faktiskt kidsen också att köra vilken stad det är för att det inte ska bli några konstigheter. Det finns ju Götavägen till exempel. Kan ju finnas i fler än en stad. Nåväl, jag har fått in några svar. 4 svar här från elever. Och jag väljer att ta ut dem i mitt kalkylark. Som ser ut så här då. Inga konstigheter. Vi
Vi går in i Drive istället. Kör ett nytt. Och ny mina kartor. Det här går ju lite ut på att eleverna ska se hur långt en kilometer är eller och så vidare. Med avståndsbedömning. Jag importerar. Jag ska importera mitt Google kalkylark. Jag väljer Google Drive. Det ligger matematik, för det är det vi jobbar med nu. Och det är väl den vad bor du. Jag väljer rätt kalkylark. Och här får jag välja då adresspunkter i första rutan. Och då väljer vi adress. Fortsätt. Och vad ska markören visa? Det är namn på, du, på dig, du som bor där. Jag klickar avsluta. Så hoppas vi att det blir en liten lokalkarta här. Och då ser vi våra fyra elever här. Var de bor. Där bor Anna och där bor Jimmy och så vidare. Yes. Här kan vi då direkt börja mäta hur långt det är från Jimmy till nästa kompis här. 800. Dra ut den långt så kommer det sådana här kilometermärken som ni ser. Strax över markören. Kan mäta hur stor area omkrets det är mellan oss i den här lilla klassen också. Så här någonting. 2,4 kilometer i omkrets och 27,1 hektar. Vill vi också sätta ut var skolan ligger, kan vi göra lite markör. Nu vet ju jag att den ligger här. Pang. Jag kallar markören för skolan. Så, snyggt. Vi kan göra en liten annan färg på skolan för att markera den. Sådär. Och så kan vi mäta hur långt man har till skolan, de olika eleverna. Sådär. Vi kan mäta själva också. Lägg till en riktig linje. Va? Har vi en liten stadspark. Hur långt är det runt den här stadsparken som gympamajen tvingar oss att springa runt? Var varenda gympalektion. Det spelar ingen roll hur långt vi kör. Så någonting. Plantis heter den parken. Sparar vi så ser vi att det är 4 hektar i parken och det är 858 meter ish runt. Detta kan man givetvis dela med eleverna så de kan dra sina egna streck och kolla olika sträckor och omkrets och area på våra förutbestämda ställen. Hur långt är det hem till farmor eller hur långt är det bort till Eliusspåret eller ishockeyrinken? Snabbmatskedjan och så vidare. Hur långt är det hem till din kompis som ni ska gå? Just för att se avståndsbedömning. Hur långt är det i verkligheten ungefär? Hur lång tid tar det för mig att cykla till skolan? Hur långt är det? Hur snabbt går man? Och så vidare. Yes. Tack för kaffet. Så. Då tackar vi Jimmy för det bidraget och nu har vi kommit till bidrag, tror jag vi är av nummer 4 om jag inte räknat fel. Och då har vi det här som har trendat ganska mycket med escape room och jag såg en översättning med flyktrum, vilket kanske inte är så talande men det är i alla fall vad det kallas för ibland på svenska. Och vi tar igen och hoppar ruta och så tar jag och delar här. Att jobba med escape room är både motiverande och utmanande. Det är spännande att se elevernas iver att ta sig an frågorna och uppdragen. När man tänker på escape room tänker man nog oftast på att man blir inlåst i ett rum och ska inom en viss tid så de lösa olika mysterier få ta sig ut. Genom att bygga escape room i som här ett Google-formulär eller kanske även ta hjälp av Google Sites så kan jag vara mycket mer kreativ och innovativ. Jag kan länka till olika webbsidor. Till exempel pussel, korsord, kodnycklar och annat som eleverna kan behöva för att lösa sina uppdrag. I det här fallet så är det ett escape room och magnetism.
där de ska hjälpa mig att stänga av en elektromagnet. Och det gör de då genom att lösa olika uppdrag som har med magnetism att göra. Och det är olika kluringar. Och till slut så är man klar. Och då har man hjälpt mig. Eller så kanske man ska hjälpa tomten att hitta tomtenissarna som har försvunnit. Och det kan man också göra via olika uppdrag som man ska lösa. Det kan vara nordsök eller hitta massa kluriga saker. Men varför inte hjälpa Gustav Vasa mot Kristian den andra igen? Tre korta steg för att komma igång. Vad vill du att eleverna ska lära sig eller visa? Tänk ut en story som inspirerar. Och sen är det bara att vara kreativ och skapa sina uppdrag. Man kan tänka på då. Börja smått. Det behöver inte vara så mycket i början. Det kan vara bara en liten fråga som här att svara på. Eller använda färdiga escape room som finns på nätet. Eller kanske bara något enstaka sånt här spelelement som finns. Men att jobba med escape room är nog det mest kreativa och utmanande som mina elever motiveras utav mest. Så, tackar vi Ulrika för det. Och här så vill jag också säga att ni kanske inte har sett att det finns en Facebookgrupp som drivs av Camilla Askebäck Diaz som heter Escape Room i skolan, tror jag den heter. Det var det jag hade tänkt att ta upp på den här korta inspelningen. Och jag vill också uppmana till att under VT 2021 så tänker vi dra igång en ny runda med det här som vi kallar då för Appaton. För att hitta bra idéer hur man har löst en utmaning i klassrummet. Och den här bilden i bakgrunden, det är från ett stort event med Google for Education. Och jag tyckte den var lite så här talande, för att då fick man sätta upp sina idéer och lappar på den här väggen. Och som ni ser, det är olika tidsaxlar, linjer här, och då är det antingen face to face eller online, och den andra handlar om lokalt eller globalt. Och det vi har tittat på nu ganska mycket, det är ju det som är lokalt för oss i klassrummet i Sverige, och oftast när man har eleverna, så att man åtminstone, även om man inte träffar dem fysiskt, så kan det vara att man åtminstone har kontakt med dem i realtid. Så det är fokus för de här apparna, så att enkla övningar som man kan göra med eleverna under ledning av en lärare. Alla ni som har skickat in era bidrag, ni kommer få ett litet diplom, och vi kommer skicka ut de här som något som heter Open Badges, och det är ju alltså så här digitala utmärkelser. Och det återstår ju också att utse en vinnare. Och lite trumvirvel. Vinnare är i det här fallet Ulrikas bidrag kring escape room. Och motiveringen som har tagits fram här är just det här att det är väldigt i tiden med att använda digitala verktyg för att faktiskt lära sig saker på ett sätt så att det inte blir det svårt att lära sig tekniken, utan man proppar in teknik, innehållet i tekniken. Och här finns det även de som har börjat aktiveras att man faktiskt går till fysiska platser med hjälp av ett sånt här escape room för att ta reda på ledtrådar. Och då får vi in lite sånt här som fysisk motion också. Så att väldigt bra potential, och för er som tittar på olika grupper i Facebook kring Googles verktyg, så kommer ni se att det är jättemycket diskussioner som pågår nu kring julpyssel och att göra escape room med just det här paket som har försvunnit, eller tomtenissa som har försvunnit. Så ta gärna inspiration av det, och så håller vi kontakten.